Eders majestäter, Eders kungliga högheter, herr talman, excellenser, kära åhörare. Människan lever sitt liv i tid och rum. Det är hennes X- och Y-axlar som bildar yttre ramar för det rutsystem där hon har att följa sina koordinater. Men det finns som bekant också en tredje dimension som gör kvadraten till kub. En djupaxel vi kan kalla kultur. Som gör oss till människor så att vi inte enbart är våra kläder eller våra utseenden. Och som frigör oss från det koordinerade rutsystemet. Ett rutavdrag jag tror att alla kan uppskatta. Eten Bernadotte har, vid sidan om alla plikter och åtaganden, se till att det funnits tid för kulturupplevelser inom ett brett fält. Givetvis har omfattningen och inriktningen varierat från individ till individ, men man kan nog med fog påstå att kultur haft en högst naturlig plats hos flertalet av företrädarna för etten. Under två sekler på tronen har Bernadotterna varit en del av det inhemska kulturlivet som åskådare och åhörare, ibland själva som författare, kompositörer och konstnärer, och inte sällan betydelsefulla som beskyddare och befrämjare. Jean Bernadotte, ettens stamfader i Sverige, var en handlingens man med både militära och civila uppdrag på hög nivå. Som Karl den XIII:s maka Hedvig Elisabeth Charlotta uttryckte saken, i varje tum en furste. Men det stannar inte vid de officiella plikterna. Sitt umgänge sökte han inte sällan i kulturella och intellektuella kretsar. Det finns vittnesbörd om detta, inte minst från Paris, där han var en ofta sedd gäst i de litterära salongerna. De många kontakterna inom konstens värld gjorde att Jean-Baptiste medförde en icke oansenlig samling till Sverige när historiens väldiga hjul förde honom till vårt land. Som kronprins tog han i det nya landet kontakt med svenska konstnärer och var angelägen om att verkligen framstå som en sköna konsters gynnare. Han uppmuntrade frikostigt konstnärer i ledande ställning, men även de som betraktades som unga och lovande. Karl Johans understöd var framförallt i form av beställningar, och honoraren utbetalades punktligt kvartalsvis eller månadsvis. Den första konstnär Karl Johan anlitade var för övrigt Johan Tobias Sergel. Och då, 1811, gällde det en stor medaljong som sen kom att bli förebild för senare mynt och medaljer. De mest omfattande beställningarna fick skulptören Johan Niklas Byström. Och Byströms egen konstsamling köptes för övrigt 1838 av Karl Johan för den icke obetydliga summan 28 000 riksdaler. Tilläggas kan att Karl Johan som kung av Sverige och Norge var noga med att även ge uppdrag åt konstnärer i Norge. Som till exempel Jakob Munk som bland annat fick uppdraget att gestalta kröningen i Trondheims domkyrka 1818. Men även flera andra beställningar. Den första Bernadotten på Sveriges tron hade även hjärta för musik och teater. Som kronprins skänkte han ett större belopp till Kungliga teatern och som kung reorganiserade han operaverksamheten. Musiklivet vid hovet fick en renässans under hans tid och Karl Johan donerade även medel till Svenska akademin. Bland annat instiftades 1835 det pris som fortfarande delas ut av de Aderton under namnet Kungliga priset. Oscar den förste efterträdde sin far i sin egenskap av äldste son. När man ser vilka lärare Oscar begåvades med under sina yngre år så är det ett imponerande persongalleri som träder fram. Fredrik Westin i målning, Per Daniel Amadeus Atterbom i tyska, Jöns Jakob Berzelius i kemi, Johan Olof Wallin i lutherska religionen och Adolf Fredrik Lindblad i musik, för att nu bara nämna några. Kronprins Oscar
var som bekant en tillskyndare av reformer, bland annat för en bredare folkundervisning, och insåg tidigt hur bildning, utbildning och folkbildning kunde ge större möjligheter både för den enskilde och för samhället. Han skrev till och med artiklar i ämnet som väckte stor uppmärksamhet. Efter en proposition i frågan 1840 lagstadgades så 2 år senare att varje socken måste hålla skola och att alla föräldrar var skyldiga att låta barnen få undervisning i innantilläsning, kristendom och räkning. En av milstolparna på den där slingrande vägen mot ett modernare samhälle. Ett stort problem under det begynnande 1800-talet var dryckenskapen. 1829 konsumerades i medeltal häpnadsväckande 46 liter per vuxen person, säger oss statistiken. Då Svenska nykterhetssällskapet bildades 1837 inträdde kronprinsen som första ledamot, vilket uppfattades av alla som en mycket viktig markering. Med sin gemål Josefina tillbringade Oscar långa stunder vid klaveret och spelade och sjöng, så småningom även tillsammans med barnen. Förutom tidens populära repertoar hände det inte sällan att Josefina skrivit sångtext och Oscar musik. Kronprinsen var för övrigt under flera år kansler i Akademin för de fria konsterna och blev sedan även under en period chef för Kungliga teatern. Måleri hade också paret ett stort gemensamt intresse för, även som utövare. Kronprinsessan fick god kontakt med flera unga konstnärer och beställde bland annat ett porträtt av Sofie Adelsparre 1856 som kan beskådas här. Josefina uppskattade den ungas arbete och försåg Sofie med ekonomiskt stöd under en period, men stöttade även andra kvinnor som vågat sig in på just den banan. När Oscar blev kung 1844 blev de officiella plikterna fler och hans omfattande arbete på det sociala och samhälleliga området tog helt givet mesta tiden. Hans efterlämnade anteckningar, uppsatser och dagböcker talar om en person med betydande kunskap inom de mest skiftande områden. Ett litet exempel på hans rådighet gäller Kungliga teatern, som vid faderns bortgång hade en skuld på 40 000 riksdaler banco. Oscar den första betalade helt sonika skulden, vilket fick riksdagen att inte vara sämre, utan beviljade sen ett årligt anslag till teaterns verksamhet om 6 000 riksdaler efter att en tid har upphört med bidrag. Intresset för konst gick vidare till nästa generation, inte minst äldste sonen kronprins Karl, senare Karl den XV. När hans anlag uppmärksammades gavs handledning i måleri av flera lärare och han deltog senare även i Konstakademins utställningar under flera år från 1856. Det var framförallt landskapsmåleriet som sysselsatte honom, där motiven faktiskt hämtades både från Sverige och Norge. Karl, som här syns på ett fotografi från 1867, kom emellertid som mecenat att betyda än mer för konsten. Han inhandlade mycket konst under sitt liv och hade vid sin bortgång en samling på ungefär 500 verk som alla testamenterades till staten. Tillsammans med ett stort antal konstslöjdsföremål fick detta till följd att de skandinaviska och konstindustriella avdelningarna med Nationalmuseum utökades mycket kraftigt. Karl den XV dansade bra och ofta, sägs det. Under hans tid öppnade slottets balsalar även åt ofrälse personer. Han sjöng gärna basstämman i gluntarna. Han invigde fler järnvägar än någon annan regent i vår historia och han älskade kägelspel. Han anlade flera banor för kägelspel som utnyttjades flitigt av intresserade. Och sin kärlek till spelet förklarade han när han gick med i Svenska kägelsällskapet med följande rader, och jag citerar: "I glada kägeltältet här jag från bekymmer rastar.
Så sommarfri och nöjd jag är när mina klot jag kastar. Jag slipper här regeringsband och järnvägsknabb och tullar. Jag tar mitt klot i ledig hand och rullar, rullar, rullar. En ledighetens lovsång som kanske även en monark i vår tid kan stämma in i. Om Karl den 15 enligt samtida kommentarer sjöng hellre än bra, så var brodern Oscar en förnämlig sångare enligt samma källor. Oscar den andre var mycket musikintresserad, spelade gärna orgel, blev en ytterst aktiv preses i Musikaliska akademin. Det var under hans tid som Musikaliska akademin genomgick en påtaglig förändring från att vara relativt traditionell till att bli huvudman för ett modernt konservatorium. Dessutom uppfördes under hans tid en av efter tidens mått mätt modern och storslagen konsertsal i den nya byggnaden vid Nybroviken. Och här finner vi således samma inställning som tidigare hos brodern Karl den 15. Det egna kulturutövandet och intresset medför i förlängningen stöd och engagemang för den offentliga institution som ligger det personliga intresset närmast. Många kan dessutom intyga att Oscar den andre tyckte om att ge gåvor, bidrag och stöd till olika aktörer, såväl inom det kulturella som det vetenskapliga området, vilket vi får höra mer om senare. Av Oscar den andres barn var det främst Eugen som kom att mer eller mindre leva i kulturens värld. Den som såg den unge prinsens konstnärliga anlag och uppmuntrade honom på den banan var hans faster, prinsessan Eugen, eller tant Eugen som prinsen kallade henne. Prinsessan själv var också konstnärligt lagd och ägnade sig bland mycket annat åt akvarellmålning och såg alltså tidigt brorsonens talang med penseln. I sällskap med andra konstadepter uppträdde Eugen som Monsieur Oscarsson i Paris under vintrarna. Och när han målade var det sällan det slutna barrskogslandskapet han sökte fånga, mer det öppna kulturlandskapet. Eugen fick flera tunga förtroendeuppdrag inom konst- och kulturvärlden. Inte för den prins han förvisso var, utan för den konstnär och person han också var. Denne folkbildningsman var även ekonomiskt en konstens välgörare av stora mått. Oftast gavs dessa bidrag i det tysta till olika konstnärer. Men enbart det faktum att Eugen frikostigt årligen inköpte verk för stora summor av svenska konstnärer var givetvis ett stöd i sig. Liksom att prinsen var en naturlig del av det konstnärliga och kulturella livet i dåtidens Sverige. Vid sekelskiftet 1900 tillträdde Eugen Valdemarsudde på Djurgården. Terrasser anlades, trädgården ordnades och omdanades, träd planterades, konst inköptes inte minst. I sitt testamente 1947 donerade prinsen så Valdemarsudde med alla byggnader, anläggningar och samlingar till svenska staten att anförtros Stockholms stad för att som museum hållas tillgängligt för allmänheten. Den kanske största enskilda konstdonation som gjorts i vårt land. Om Eugen var yngst var kronprinsen Gustav, sedermera Gustav den femte, äldst i syskonskaran. Jakt och fiske, spel och idrott var hans stora intressen, men sjöng gjorde han som ung i allmänna sången och preses blev han i Musikaliska akademin. Hans musiksmak var, låt oss säga, lite traditionell. Han hade en uppenbar förkärlek för operetter. Det är inte genren utan kvaliteten som är avgörande, framhöll Gustav med emfas när några kanske rynkade på näsan åt operettkonsten. Gustav var en stor samlare av äldre silverföremål och hade mot slutet av sitt liv över 1000 silverartiklar som införskaffats under de många och långa resorna. Bland intressena fanns också det mera udda, att brodera.
Han lär ha varit mycket skicklig. Och flera kyrkor har fått motta antipendier från kunglig nål och tråd. Bland annat Särö kyrka i Bohuslän, som jag själv har varit i. Broderiet ledde även till ett stort intresse för annat konsthantverk. Ett annat av Gustav V:s samlarintressen. Gustav och hans gemål Victoria företog en resa till Egypten 1890-91 då de bland annat besökte vetenskapliga utgrävningar och fick med sig hem ett betydande antal arkeologiska föremål. Dessa donerades till Uppsala universitet och man kan läsa om dem och mycket annat i den reseskildring Victoria skrev under och efter vistelsen. Hon tog även ett hundratal fotografier som den skickliga fotografen var. Och dessutom, som vi kan se här, målade hon flitigt. Här ser vi ett motiv från Gise ur en serie vackra akvareller som hon färdigställde 1892. 1922, när Victoria fyllde 60 år, gjordes en nationell insamling. För de 170 000 kronorna inköpte drottningen den gamla kungsgården utanför Borgholm på Öland, helt nära Soliden. Victoria gjorde kungsgården till vilohem för kvinnor och startade såväl hushålls- som trädgårdsskola där. Verksamheten finns kvar idag under namnet Drottning Victorias vilohem och erbjuder rekreation i skön miljö. Det kan jag intyga, numera både för män och kvinnor. En av Gustavs och Victorias tre söner, prins Wilhelm, företog flera etnografiskt arkeologiska resor till Centralamerika och Afrika. Men det är framförallt som filmare han bidragit till ättens kulturhistoria. Han producerade ett 30-tal landskaps- och resefilmer, men även mera traditionella journalfilmer. Alla för övrigt mycket uppskattade utav allmänheten. Han författade även reseskildringar och diktsamlingar. Och här ses han med sin farbror Eugen tillsammans med drottningen av svensk litteratur, alltså Selma Lagerlöf, i samband med Dramatens hyllningar på hennes 80-årsdag 1938. Om han inte varit kung hade säkert Gustav VI Adolf varit professor i arkeologi. Han understödde hängivet arkeologiska fältarbeten och deltog själv entusiastiskt i utgrävningar, inte bara i vårt land utan i Grekland, Italien, Främre Orienten. Här ses han för övrigt på Sicilien 1963. Särskilt etruskisk kultur fascinerade. Han blev en drivande kraft i många sammanhang. Bland annat i tillkomsten av Svenska institutet i Rom 1925 och en värdefull part då Svenska institutet i Aten förverkligades ett 20-tal år senare. Han medverkade till finansiering av vetenskaplig forskning på de mest skilda områden och han var, som vi hörde tidigare, initiativtagare till Östasiatiska museet. Mycket i samlingarna där utgörs av omfattande gåvor från kungen som donerades till staten i samband med hans bortgång 1973. Det är således kunskap om och intresse för såväl det gemensamma kulturarvet som den samtida kulturen som genom Etten Bernadotte manifesteras i samlingar, fonder, donationer, hedersledamotskap, ordförandeuppdrag, stiftelser och beskyddarskap. Efter 200 år är kungafamiljen på det personliga planet, vågar jag påstå, lika besjälad av att befrämja kulturen i vårt samhälle som sina föregångare. Vill man ta till stora ord, och varför skulle man inte det en dag som denna, så är det ju ytterst en fråga om demokrati. Det vill säga att möjliggöra för nationens invånare att få ta del av allt det som varit för att stimuleras till engagemang och kunskap så att man rätt kan förstå och rätt kan möta den tid som ska komma. Där verkar i sanning vår nuvarande kungafamilj för kulturen i Sverige.